svenska. Har med dig kul. Hej, hej, hallå. Ja. Hur är läget, Volda, vägge är? Har ni det bra? Har ni det bra att höra? Samma gång står vi även på samma gamla problem som vanligt. Yeah. Och vi vet inte hur vi ska lösa dem eller komma över de här sakerna som står mellan oss och totalt djupar. Men en ting vet vi. Yeah, yeah. Manjana, manjana. Eller manana, manana som vi säger. Skjut på det, skjut på det, skjut på det. Vad var det hon sa? Hon sa att du göttrar vacker över tiden. Jag tänkte det är bäst att hon överdriver. Vadå? De bilarna du tar vadå? Hjälper inte dem ska du och jag ha barn. Jag menar jag har gitt och du har ditt bror. Det är väl bra med gitt men nu är det dum. Min gynekolog säger att det finns risker. Psykologiska aspekter som trycker. Så ner till en nivå där jag bara glider. Ta det lugnt, ingenting är stressat på.